Foundation, film 6, sättning och utskrift. Slutligen ska vi även kontrollera att sättningen håller sig inom det tillåtna. Vi väljer då input, settlement. Här kan man först ange vilken sättning som kan accepteras. Vi väljer i det här fallet 50 mm. Säkerhetsfaktorn gamma RD behåller vi som 1,0. Den underliggande jorden ska nu indelas i ett lämpligt antal skikt. Vi tänker oss här att den friktionsjord som finns närmast under plattan har tjockleken 2,0 meter och vi vill dela in den i 4 skikt. De första 2 med tjockleken 0,5 meter och det tredje med tjockleken 1 meter. Sedan har vi ett skikt med en annan jordtyp med tjockleken 0,5 meter. Och slutligen ett skikt på 3 meter. Vi vill nu ange egenskaperna för dessa skikt och väljer More. För friktionsjordar baseras sättningsberäkningen på spetsmotstånd eller E-moduler. Vi väljer i det här fallet spetsmotstånd och anger det för de första 3 skikten till 4 megapascal. Som säkerhetsfaktor väljer vi 1,5. Därunder finns ett skikt med låg kapacitet 0,5 megapascal och det är alltså skikt 4. Och slutligen har vi ett skikt nummer 5 med kapaciteten 7 megapascal. Vi väljer nu återigen Calculate och Analysis and Design. Och därefter settlement. Under result, settlement, ser vi sedan att max sättning håller sig inom det tillåtna värdet 50 mm. För bruksfallet blir sättningen 43 mm. Vi är nu nöjda med resultatet och nästa steg blir att göra en utskrift. Vi väljer då File, Printout Options. Här kan man avgöra omfattningen av utskriften. Vi väljer att erhålla tabeller för indata och resultat. När det gäller grafik så vill vi ha geometri och laster uppritade på alla 3 lastbanden. När det gäller det jämnt utbredda grundtrycket så nöjer vi oss med det första lastfallet. Och för grundtrycket enligt Navier väljer vi lastfall 1 och 2. Slutligen vill vi även ha armeringen i såväl underkant som överkant upprättade. Vi väljer sedan återigen File och sedan Print. Det finns då som default en layoutmall som heter Standard. Denna kan ändras och nya layoutmallar kan tillföras av användaren om så önskas genom valet More. Vi väljer här att redigera den aktuella mallen med valet Edit. Här finns en hel del olika möjligheter. Man kan förändra tabellernas utseende. Man kan byta fonter och storlekar på det som stöds ut. Och man kan byta storlek på bilder. Vi ser här att en bild kommer att ta upp en fjärdedels sida. Och ofta vill man ha större bilder, kanske en halv sida eller till och med en hel sida. Men vi behåller en fjärdedels sida i det här fallet. Vi får nu en förhandsutskrift på skärmen som vi kan kontrollera. I det här fallet är den på 6 sidor. Med pilknapparna i ovankant kan vi snabbt bläddra igenom utskriften. Och om den då är till belåtenhet så är det bara att skriva ut dokumentet. I annat fall så får man ta en vända till under Printout Option.